Hej Robin. Hej Niklas. Vad gör du när du kommer en elev till dig för första gången som aldrig har spelat golf? Mm. För en av de första frågorna är ju ändå, ska jag spela höger, ska jag spela vänster? Mm. Spelar någon roll om jag är högerhänt eller vänsterhänt? Mm. Det är ju en jättebra fråga, och det är någonting som är väldigt vanligt att vi möter. Folk som ska börja spela golf och är osäkra på vilket håll de ska börja spela åt. Och det har egentligen inte så mycket att göra med om man är höger eller vänsterhänt, utan det är mer en känsla. Och det som kan vara bra då för att hitta känslan och få en fingervisning är att man har några smarta övningar. Och Niklas, nu vet ju du vilket håll du spelar åt, men jag tänkte ändå att du kunde få göra de här för att påvisa hur känslan ska vara eller kan kännas. Och den första övningen är att kasta en boll med underarmen. Båda underarmarna, så blir det två enarmskast. Niklas, du ska få prova det. Mm. Du ska få köra ett kast med höger, ett kast med vänster, så bra du kan. Och sen ska du få berätta hur du upplevde det. Ja. Vi börjar med höger. Höger. Varsågod. Perfekt, tack. Mm. Bra kast. Såg enkelt ut. Det kändes okej. Okay. Ja. Det kändes lätt. Lätt. Och det gick rakt. Då tar vi vänster och då switchar vi. Mm. Helt okej kast, kom inte lika långt, och jag är ju jättenyfiken på att höra, hur upplevde du det då? Ja, för mig så känns det där jätteavigt naturligtvis. Och jag känner mig faktiskt mycket, mycket svagare på den sidan. Just det. Och det kan ju vara svårt för dem som kollar, till exempel din tränare. Men din känsla är ju ganska stark där. Ja. Mm. Vi fortsätter med ytterligare en övning där jag har förberett dem med två likadana klubbor. Mm. En höger och en vänster, och du ska få slå svingar fast med en arm, en hand. Ja. Och då börjar vi med höger igen. Varsågod. Tack för det. Och så ska du få slå en enhandssving. Jag slår den lite löst bara, Robin. Det kan du göra, absolut. Lät som en solid träff, var det det? Ja, kändes bra. Kändes jätteenkelt. Ja, då tar vi vänster. Samma klubba och samma sving. Yes. Var lite sämre träff hörde jag. Stämmer det? Ja, det stämmer. Mm. Och känslan där? Nej, känslan är ju samma som underhandskastet. Jag känner mig ganska svag. Ja. Har liksom ingen styrsel på. Nej. Nej. Bra. Det blir upplevelsen. Ja, bra. Och då ska du få avsluta en tredje sista grej med att slå en höger och en vänster sving med vanligt golfgrepp. Ja. Och sen ska du få berätta känslan efter det. Ja, absolut. Vi börjar med höger. Vi börjar med höger också. Mm. Lät som en bra sving, och det såg ju väldigt bra ut, måste jag säga, Niklas. Tack Robin, det fin var snällt. Sving. Kändes det fint? Det kändes jättebra, gjorde det. Kul. Vänster. Och känslan där? Ja, för mig så blir det ju okontrollerbart. Ja. Nu såg ju den svingen ganska okej ut på Niklas, men hans känsla är en annan, och det är att det kändes avigt. Och det ni kan ta med er, tycker jag, det är att även om svingen ser bra ut, så tycker jag att er känsla är någonting som är väldigt viktigt att ta med sig i det här. Niklas, du svingade ganska okej med båda svingarna, men din känsla var sådär. Och det är någonting som vi kan ta med oss. Ja, absolut. Jag tycker det är jättebra. Jättebra. Kul. Tack så mycket, Niklas. Tack, Robin.